4, 3, 2, 1. Kör! Hårnål vänster, hinder inne. Varning, trångt genom bom efter kröne. Hinder ytter trångt. Vänster, hinder ytter trångt. Förvarning 0. 8. Ja, det var lite tamt, men han slirar som sagt av lite på kopplingen, så vi får försöka vårda han så vi kommer tillbaka. Vårda han öm? Ja. Eller hon?